Hej och hjärtligt välkommen till en ny webbsändning härifrån högkvarteret i Alvik. Det gemensam framtid håller tillsammans med många andra organisationer ska sägas. Och just om detta kommer vi fokusera en del i dagens utsändning härifrån. Så att häng med i den här kvarten eller vad det kan bli att vi håller på. Mitt namn, så jag som talar, det är Lasse Svensson. Jag är del av kyrkoledningen och min titel är processledare. Min son. Och bredvid mig här står Bo Forsberg. Du är varmt hjärtligt välkommen hit. Tackar. Och känner man inte dig sedan förut så kan man säga, så kan det sägas att du är generalsekreterare för Diakonia. Ja. Och är det den egenskapen som vi har det här. Och då vill jag säga till dig som tittar på detta att det går bra att mejla in frågor om precis vad som helst, men till exempel om det vi talar om så försöker vi att hantera dem under rådande konflikter på programmet här. Och är det så att vi inte hinner med eller att du är för sen med din fråga, så var inte ledsen för det. Du ska försöka se till att vi tar den under veckan som ligger framför tills nästa webbsändning, som är nästa tisdag klockan 2 då också. live@gemensamframtid.se ställer du din fråga på. Men du kan också chatta här i den här lilla, genom att trycka på chatt i den här rutan som du ser mig i. Så fungerar det på det sättet. Nu ska vi tala med dig, Bosse. Ja. Diakonia, vi tror väl kanske att de flesta vet vad det är. Vad säger man lite kort om man ska beskriva Diakonia? Diakonia är en biskopsorganisation som ägs idag av 4 samfund. Men det är det vi ska prata lite grann om. Ja, tänkte så. Men en organisation som jobbar med demokrati och mänskliga rättigheter runt om i världen. Ja. I ett 40-tal länder med en omsättning på cirka 400 miljoner kronor. Ett ganska omfattande stort arbete idag och har vuxit under åren. Spännande. Vilka är huvudmännen nu då? Eller, I dagsläget så är det Svenska Baptistsamfundet, Svenska Metodistkyrkan, Svenska Alliansmissionen och Svenska Missionskyrkan. Just det. Och tidigare så har också EFK varit med på tåget. Ja, det är riktigt. EFK lämnade i samband med vårt årsmöte i maj månad det här året. Och det har varit en lång diskussion, så att säga, med EFK om huvudmannaskapet. Och vi kommer tillbaka till det, så att säga. Ja. Det pågår ju ett samtal om vad det här huvudmannaskapet innebär. Just det. Och i den processen så prövade också EFK huruvida man skulle vara huvudman nu i en framtid. Och beslöt att lämna. Och en av de anledningar man angav var dels att man har känslan av att man inte har bidragit så där jättemycket till Diakonias utveckling. Man har inte haft ork och kraft att göra det. Samtidigt som man säger att man har ett ganska stort internationellt arbete själva. Och kände att med de utmaningar man står inför idag så kan man inte både vara med i Diakonia och satsa på sitt eget. Utan man måste bestämma sig. Och då bestämde man sig för att satsa på sitt eget internationella arbete och lämna huvudmannaskapet. Jag återkommer alldeles strax till med huvudmannaskap då, men för att haka på där så vet vi ju att de här 3 samfunden då, som gått in och gemensamt bildat gemensam framtid då, de har ju också så att säga, precis som EFK har angett då, sina egna relativt stora satsningar i andra länder så att säga. Hur är det, en konfliktsituation, eller hur ser du från Diakonias håll på den här, att man så att säga är ute i församlingen och fiskar efter samma pengar, så att säga, samma stöd. Är det ett problem? Nej, alltså det finns så många komponenter i det här, ja. I de samtal vi för. Alltså dels konkurrensen, så den samtal vi hade med EFK om konkurrens, så att säga, var man ska lägga sin kraft. Ja. Så är det ju så att om vi pratar om biståndet generellt så har det förändrats under 5-6 år med en otrolig hastighet. Så de krav för att få SIDA-medel idag till den internationella verksamheten, de kraven idag går inte att jämföra med bara 5-6 år sedan. Det behövs mycket kompetens, hög professionalitet för att överhuvudtaget få finansiering från SIDA. Det är den ena sidan. Och där känner väl flera av samfunden att man inte orkar med längre att motsvara de krav som SIDA ställer. Mm. Medan Diakonia ligger väldigt väl till och i framkant till och med i de relationerna. Och då ser man att Diakonia skulle kunna vara ett komplement istället för en konkurrent. Just det. Men sen när vi kommer till församlingarna, ja, då finns det en diskussion om hur insamling, ska vi prioritera vårt eget arbete eller SIDA? Och där finns det naturligtvis en spänning som det för samtal om. Just det. Men jag har hävdat att jag tror inte det är någon stor fråga egentligen
Därför att när vi tittar på församlingar så är det så många andra organisationer som inte ägs av samfundet som konkurrerar om pengarna. Där har vi Erikshjälp och där har vi Läkarmission och där har vi Röda Kors och många av våra medlemmar vet vi ger till och så vidare. Så jag tror att skulle vi kunna samordna vår insamling eller vårt arbete så är det bara en vinstsituation och inte en konkurrenssituation. Och då kan det ju vara så, och då kommer vi tillbaka till den frågan om huvudmannaskapet då. Nu har man ju då minskat från, ska vi se om jag räknar rätt, då, från 5 till 4 nu under året. Och det skulle då kunna minskas från 4 till 2 inom en ganska så snar framtid. Ja, och det gör det ju från 1 januari. Ja. Och där har vi haft ett arbete på gång mer än ett år nu i Diakonia styrelse och i huvudmannaskapet. För att diskutera vad kommer att hända nu, hur påverkar det här huvudmannaskapet. Och där är vi inte färdiga. Nej. Men vi har kommit så långt att från och med 1 januari finns ju GF. Mm. Och då blir det en helt ny situation. Mm. Och då har vi sagt att en första förslag till ett extra redskap. Och då är det inga beslut fattade. Nej, just det. Men ett förslag skulle kunna vara att från och med 1 januari, eller rättare sagt, för att ändra det via stadgar. Ja. Så behövs det 2 på varandra följande årsmötesbeslut. Precis. Och vi har ett extra årsmöte i januari. Och då skulle man kunna ta ett första beslut att nu blir GF och Alliansmissionen de 2 huvudmännen. Mm. 2 huvudmännen. Och på lika villkor. Och på lika villkor när det kommer till årsmötet. Alltså man kommer att ha 50-50% inflytande över årsmötesbeslutet. Och sen kan man då ta ett andra beslut i vårt juniårsmöte, vårt ordinarie årsmöte. Och då har ju GF bildats och då kan GF gå in i diskussionerna i hur det här fortsatt ska utvecklas. Därför att ett perspektiv som vi har haft med och som inte landat på något sätt, det är att man skulle öppna upp huvudmannaskapet, eller då talar vi om medlemskap. Just det, så att du och jag kan bli medlemmar också. Ja, alltså det har funnits då att kyrkorna, de 2 ägarna, huvudmännen, skulle ha 50% medförslag. Och sen skulle man kunna öppna upp för församlingar, att bli medlemmar i Diakonia. Och sen för individer att bli medlemmar. Och så finns det då en kvotering, hur stort inflytande man skulle ha vid ett årsmöte. Vad det är för röster, så att säga. Ja. Men där, den diskussionen är långt kvar att landa. Är det för att man är lite rädd då, att man får... Det är för snävt huvudmannaskap. Det är därför man vill öppna upp. Eller vad finns det för skäl för att man vill ha församlingar och enskilda som huvudmän också då ju faktiskt? Ja, alltså lite grann. En perspektiv i det här har varit det demokratiska inflytandet. Ja. Alltså hur ska en styrelse och ett årsmöte fungera när det är bara 2 ägare? Eller ska man ha ett årsmöte med 2 personer som sitter och gör upp så att säga om det kommer ges fram? Det blir händigt. Det är en variant så att säga. Ja, ja. Utan då har det först en diskussion att öppna upp för alla som är intresserade av att vara med. För det vet vi att det finns många församlingar. Mm. Och individer. Jag får frågan ofta när jag är ute i församlingarna. Jag tycker det kommer att göra ett bra arbete. Hur kan jag bli medlem? Just det. Och det finns inget medlemskap. Nej, det är nej. Via församling och via huvudman. Just det. Men här är det som sagt långt kvar. Det är många som är oroliga för att öppna upp ett individuellt medlemskap. För att? Som ser att vad blir diakonia då? Vad är kyrkans inflytande då? Släpper vi ifrån oss ett ägarskap som faktiskt det finns värden i? Att kunna säga att det här är vår organisation. Och så vidare. Och det finns många perspektiv i den här diskussionen. Så vad vi gjorde nu, vi hade ett extra redskap igen här för några veckor sedan bara. Just det. Och då tillsatte vi en arbetsgrupp som sa att okej, nu är vi överens om att från nästa årsmöte så blir det 2 huvudmän. Men vi släpper inte den här frågan med medlemskap. Men den behöver prövas och fördjupas och diskuteras. Mm. Så nu har vi satt igång en arbetsgrupp från november här som ska belysa det här från olika perspektiv och förhoppningsvis komma med ett förslag till årsmötet nästa år. Som är ordinarie då? Från ordinarie årsmötet. Just det. Och då om man beslutar enligt med det förslag som du lite skissar på då, om det blir ett sådant förslag, när kan det träda i kraft så att säga, då blir verkligt? Det blir nog i så fall 1 januari 2013. Just det, just det. I så fall. Okej. Okay. Ni finns ju här också på Ekumeniska centret här i Alvik. Ja, ni har ju funnits så längre än vad vi i gemensam framtid har gjort. Trivs ni bra? Vi trivs fantastiskt bra. Ja. Jag tror att hela vår personal känner att det var ett lyft att komma hit. Vi jobbar på ett nytt sätt, vi öppnar landskap. Just det. Vi har inte haft tidigare.
Vi befarade att det skulle vara lite så här. Ja. Men vi har inga sådana reaktioner. Alla tycker att det här är toppen. Det är fräscha lokaler. Det är en bra ägare till lokalerna. Ja, just det. Mm. Och känns bra på det sätt vi har formerat oss rent fysiskt. Alltså. Just det. Och där har vi till och med i våran GF-korridor här. Ja, så att vi känner varandra väl på det sättet. Och man ska inte underskatta det här att sitta tillsammans fysiskt. Precis. Det betyder någonting i framtiden, tror jag. Just det. Vad bra. Jag tror vi ska gå vidare på det. Tack så hemskt mycket för att du tog dig tid att vara med här en liten stund. Och vi ska kasta oss iväg till ett klipp från igår. Där vi hade en hel dag faktiskt ute på Lidingö folkhögskola på UCL. Och där vi arbetade med de strategiska inriktningarna för en ny kyrka. Och där gör jag en liten kort intervju som du nu ska få se med både Elisabeth Lindgren och med Jonas Eborn. Varsågoda. Tack för det. Då har vi flyttat oss med teknikens hjälp igen hit ut till Lidingö och UCL som det heter, Utbildningscentrum Lidingö. Och här är vi och har en dag om den strategiska inriktningen i kyrkan. Och jag står här bredvid Elisabeth Lindgren. Hej på dig. Hej. Du kan väl berätta lite grann om ditt område här, för det är ett av de tre stora områdena som vi just nu arbetar med i gemensam framtid. Vi har ju fokusområdena, har vi pratat mycket om. Vi har den regionala utredningen, har vi också talat mycket om. Och så har vi de strategiska inriktningarna. Du kan berätta lite om det. Mm. Det gör jag gärna. De strategiska inriktningarna, det handlar om hur vi kan mejsla fram en långsiktig hållbar verksamhetsplan, vad vår kyrka gemensam framtid ska jobba med i framtiden och hur vi kan fokusera på några områden som vi alldeles särskilt nu koncentrerar oss på. Det finns väldigt mycket vi vill göra, men vi måste prioritera. Och av de här fyra områdena så handlar det dels om bildning och utbildningsfrågor, utvecklingsfrågor. Det handlar om tro och lärjungaskap. Det handlar om diakoni och samhällsbyggande inom det området. Och det sista området som vi funderar kring är relationer och församlingsstöd. Just det. Och idag har vi då haft en hel dag kring detta. Jonas Eborn, hej. Hej, hej. Du är med i en av de här inriktningsgrupperna då som finns där. Vilken har du sysslat med? Ja, det var den sista Elisabeth nämnde, församlingsstöd och relationer. Just det. Hur har det varit då? Ja, bara det att träffas i den här gruppen betyder ju något i sig. Vi kommer från olika håll med våra olika erfarenheter. Men sen är det ju väldigt spännande sakfrågor och inspirerande. Och i den här fasen få tänka lite sådär förutsättningslöst. Och inte minst behovsorienterat. Just det. Och nu har vi haft då en hel dag här med alla de här fyra inriktningsgrupperna, representanter från kan man säga, tillsammans med projektgruppen. Hur har dagen varit tycker du? Jag tycker den har varit bra. Alla har nog känt när de har suttit i sina enskilda grupper att det finns kanske inte vattentäta skott emellan de här. Idag så blev det en större helhet och man fick se liksom vad behöver vi nischa, men vad är också det gemensamma. Blir den här nya, det här verksamhetsplanen och så för den nya kyrkan, blir det någonting nytt? Blir det tillräckligt skarpt och viktigt det här, tror du? Ja, det försöker ju bland annat jag då med en dåres envishet att påminna oss om. Det måste bli något mer än summan av tre tidigare kyrkors verksamhetsplaner, utan ta tillfället i akt nu och tänka nytt. Sen är det klart att mycket har vi redan gjort bra. Det ska vi inte sluta med. Men vi är ju i en fas när jag tror det är av största vikt att vi vågar fokusera. Och det är ju en dag som denna en sån här viktig input i, det tror jag. Just det. Ja, men det låter tryggt och bra tycker jag. Och är det så att man har några synpunkter kring något av det här vi har talat om nu, så går det naturligtvis bra att höra av sig till dig, till exempel Elisabeth. Telefonnummer på så här med en mailadress. Elisabeth.lindgren@gemensamframtid.se. Men jag skulle lägga till en sak. Alltså det vi har jobbat med idag och tittat på, det är ju det som har kommit fram vid de regionala mötesplatserna. Så att det är ju inget vi bara har huggit i luften, utan det är det församlingar och regioner har lyft fram på de mötesplatser som hittills har varit. Och sen så är det ytterligare ett antal mötesplatser kvar.
Och där kommer vi också att fånga in det som lyfts fram. Så det är det som är underlaget för hur vi tittar på prioriteringar och fokuseringar. Ja, bra. Tack så mycket. Tack för att jag fick prata med er, och nu tillbaka till dig, Lasse. Då är vi tillbaka i Alvik igen, och vi har fått en liten inblick också där om kring de strategiska inriktningarna som så småningom kommer landa i, ja, faktiskt organisation också för den delen. Och det kommer rapporter nu till kyrkostyrelsen, och kyrkostyrelsens novembersammanträde blir väldigt viktigt därför. Så att det vill jag gärna uppmana dig som ser detta nu att be för och ha med dina förbönder, för det är mycket som är på gång just nu som man arbetar med. Ja, det var allt vad vi hade från Alvik här idag, och det hoppas ju då att om du ser detta senare i veckan så kan du mejla in frågor då också, och är det så att du känner att du har något du verkligen vill spara till sin livesändning så är det på tisdag 14:00 nästa gång. Du är Sanna Järlund som håller i den sändningen, så du är varmt välkommen att komma och titta och lyssna och följa oss då. Vi avslutar så som vi alltid gör med att kort be tillsammans. Vi ber till dig, Gud, du som finns här just nu. Du som är här och du som är hos oss var och en, var vi än finns. Tackar dig för att du är här över allt. Att du håller allt i din hand, och vi får känna att vi är burna av dig. Och vi ber här att du ska ge oss var och en det vi allra bäst behöver. Vi tackar och prisar dig i ditt eget namn. Amen. Tack så mycket för att du har tittat, och på återseende.